Det håller på att slitas i sönder i två delar. Det där finmaskiga nätet som en gång fanns med en trygghet för de som gick ut i arbetslöshet eller trygghet när det gäller sjukdom, det nätet håller på att bli alldeles för stora masker i. Alldeles för många håller på att ramla igenom det nätet. Vi håller på att slitas i sönder som samhälle om vi inte gör någonting. Det här är inte bara någonting som gäller Sverige, utan det gäller ut i hela Europa. För det är mängder av rapporter idag inifrån våra kamrater ut i Europa som ser samma saker hända även där. Vi håller på in i att vi kommer att få diskussioner, vi kommer att få protester. Det är en reaktion ute på ett helt annorlunda sätt än det kanske är i Sverige. Men alla känner ju samma hopplöshet inför det som kommer att hända. Vad vill vi då? Ja, vi vill förändra. Vi vill se till att vi bygger ett samhälle som inte slits i sönder. Som inte lämnar människor utanför. Som inte, där de ska hamna i en misär, där de ska hamna i en situation, inte kunna börja fundera på hur de ska kunna försörja sig på lite längre sikt. Vi vill bygga ett samhälle med framtidstro. Vi måste få in en framtidstro framöver. Framgång kräver rättvisa. Och jag känner det själv idag när man sitter och förhandlar om uppsägningar att Sverige har ändå någonstans på vägen legat i framkanten när det gäller förändringstakt. Som facklig organisation är aldrig lätt att förhandla om uppsägningar. Men det är lättare att förhandla om uppsägningar den dag du vet att folk går ut med någorlunda rimlig täckning av sina förlorade inkomster. Vi kommer att hamna i en situation där det blir svårare att hänga med i förändringstakten när vi vet att vi förhandlar ut människor med kanske 50-60% täckning av sina disponibla inkomster. Vad har det här med Europa att göra? Jo, som jag sa, vi vill förändra. Framgång kräver rättvisa. De värderingar som jag bär och alla vi gör här inne är ingen skillnad på om vi är här eller nere i EU eller i parlamentet. För moderater så är det precis samma sak. De bär på samma värderingar här som de kommer att bära med sig ner i EU och ner i parlamentet. Det är till och med bevisat att man är mer åt högerhållet, nere i Europa och nere i parlamentet, att de nu är i Sveriges riksdag. Den regering vi har idag, den är passiv. Och skulle också vilja säga så här, att lyfta mig till att säga att det känns som det finns en oerfarenhet att tackla problemen. Vi har varit på ett antal gånger att kräva att försöka få pengar från den sociala fonden. Ifrån globaliseringsfonden. Än så länge har man inte lyft speciellt mycket för det. Vi har haft diskussioner om att försöka få utbildning istället för att gå ut i arbetslöshet. Än så länge så händer det ingenting. Man sitter passiv, man lägger armarna i kors och inte gör någonting och tror att allting ska lösas ut av själv. Jag tycker att det tyder på en oerfarenhet. Det tyder på en oerfarenhet att inte kunna klara den situation vi sitter i. Den typ av regering vill inte vi ha. Parlamentsvalet kommer att bli viktigt på många olika sätt. Lyckas vi i parlamentsvalet så kommer vi ha med oss det in i kyrkofullmäktigevalet och in i riksdagsvalet. Jag vet att ingen här vill se en regering ledd utav moderater sitta kvar efter 2010. Vi börjar se förändringarna redan nu. Det går åt ett håll som vi inte tycker om, som inte stämmer överens med våra värderingar överhuvudtaget. Tänk er 4 år till från 2010. Det är likadant med EU-parlamentet. EU-parlamentet som bygger på att vi tar hand om människor i svåra situationer. Att inte lämna dem åt sig själva. Att faktiskt hjälpa till. Därför att
Om vi kan klara det på ett vettigt och rimligt sätt, så bygger vi också fram ett samhälle som har möjlighet att ha en framtidstro. Vi måste investera i nya bättre jobb. Vi måste investera i utbildning och gröna jobb. Det är våra paroller, det är våra målsättningar när det gäller. Och jag kan garantera er att med de värderingar som jag har, så stödjer jag det här fullständigt. Och det är det vi kommer att jobba för, alla som kommer dit. Man kan ställa sig frågan ibland om vi tycker att det är viktigt med er. Ja, tittar man på valdeltagandet det senaste parlamentsvalet, så ser det nästan ut som vi inte tycker det. 37,8% tyckte valdeltagandet. 37,8%. Alltså människor gick inte, många gick inte dit och la en valsedel i valurnan som talade om vilka värderingar som ska gälla inför det kommande parlamentsvalet. Vi måste ha upp valdeltagandet. Vi måste samtliga hjälpas åt för att få upp valdeltagandet till en bättre och rimlig nivå. 37,8% är ett helsike för lågt, och det måste vi gå vidare och jobba för att öka det. Dessutom, när vi tittar på LO-kollektivet, så var det ännu sämre. Då låg vi under 28%. De som verkligen överlägger en röst i valurnan för att tala om vilket samhälle de vill ha, de gick inte valurnan. Vi har en stor uppgift gemensam att argumentera, diskutera, få folk intresserade och också få folk att förstå att det är viktigt att utnyttja sin demokratiska rättighet att gå och rösta.